Men ja, vi kör igång med Ghouls and Ghosts helt enkelt. På mästarsystemet. Ja, men för fan! Gå vänster, säger Resonator, där kommer ett skelett springande. Tack för det tipset, Resonator. Vi kan kasta åt alla håll, verkar det så. Kan man även kasta snett upp? Det kan man kanske inte. Tjena, Berra. Gillar den här versionen. Den låter bra. Jag gillar Mega Drive-versionen egentligen. Men sen kan man inte dubbelhoppa. Det verkar man inte kunna. Det kan man det i NES-versionen, blir jag osäker. Aj! Jag blev en gammal gubbe och dog direkt. Tjena, Ketomås. Kan vi inte trigga den kistan på nytt här nu? Lite segare än S-versionen, eller? Kommer det alltid samma ur kisterna? Fågel. Där har vi någonting. Pick one item. Kostar inget. Röda stövlar kanske. Jag vet inte om jag köpte dem eller. Var jag F1 på vänstra sidan? Så är den permanent nu, Resonator. Så även om jag dör eller dör game over, så får vi behålla dem. Röda skorna, är det så? Så jag förstår det. Oj, vi har ju för fan med ett inventory här. Jag trodde jag skulle pausa bara. Efter 4 kister får du en upgrade. Tips att dö och sen göra om för att bli OP. Jaha, så man får behålla grejerna. Vad är Fire och Thunder då? Magi. Men där har vi röda skor. Är det en lättare version så är ju det bara tacksamt. Hur använder vi magi då? Fire till exempel. Oj, där använde jag den. Jag vet inte hur jag gjorde. Jaha. Okej, så det är typ MP vi har till vänster. Kan fortfarande inte dubbelhoppa. Åh, oh, det var han. En knapp. Okej. Okay. Jävlar vilken giljotin. Vad är det här det blåser som fan? Människa! Skitvirvelvind.
affär. What? Det här är en annan affär. Tjena ringbrösten. Skål och välkommen. Bra, tack. Hur är det själv? Det är lätt, alltså. Det låter ju asbra. Det finns också en odörlighetsmagi. Tycker du något gott idag, ringfrosten? Men för fan! Det var en jävel i... En jävel i virvelvinden. Det känns ju... Oj, oj, oj. Det får bli lite öl idag, men det tycker du är helt rätt på. Är det här så bökigt att man måste ha något visst item eller någonting för att varva det? Är det inte så på typ Nessen, eller är det Snessen du måste ha typ skölden eller vad fan det är för att kunna varva det? Det finns olika vägar då. Vi tar oss denna vägen säkert. Fint träd. Gött att inte gå på tid. Vissa affärer bara Mibo magi. Okej, okej. Här hittar vi en. En dagger kan vi få. Vad är det, någon viss ordning man vill... Ska vi levla armorn först kanske? Jag måste köra två varv. Men det börjar vara ganska snabbt och lätt. Kan man få ett item? Aha. Vi tar en röd hjälm. Jag vet inte vad grejen... Vad de gör riktigt för... Jag tänkte jag då att okej, då får jag ett hjärta till, men det fick jag inte. Vi fortsätter upp. Många gånger har du kört det här resonar innan. Kniven är riktigt bra. Ja, inte sista bossen. Get the knife! Det är för sent. Här kanske vi kan få en kniv. Ah, vad hände? Det var en luring. Åh, fy fan. Du var så lätt. Och vi fick en nyckel. Sju nycklar här inbrösten. Kört Mega Drive SNES och det nya. Men aldrig detta. Mm-hmm. Och Mega Driven har bra musik. Kolla posen han gör när han öppnade dörren. Aj, helvete, det här kommer skit direkt. Nu var det skitlänge sedan jag spelade NES-versionen, ska jag säga. Så jag minns inte om man... Kunde man inte dubbelhoppa i det? Mm.
Vi har ju full magic. Det är ju lite ihop. Skynda. Det är dinosaurier i vissa av de här stenarna. Skitgrej som jag är med. Uff. Vi drar. Nej, jag kommer ingenstans här. Vi drar inte alls. Men för fan. Dubbelhoppet bara i SNES-versionen. Ja. Du trodde det var Inf Continuous i alla fall. Nu ska vi kolla då. Nu har vi ju bränt ett Continue. Och ja, vi har fortfarande den röda och hjälmen och skumma. Och sköld har vi fått. Vad fick vi den ifrån? Är det den som gör mig odödlig? Det verkar ju asko i så fall om man är odödlig. Ja, men trevligt att segern har gjort en snällare version då. Man kan faktiskt ha en chans att försöka spela igenom spelet. I skillnad från de andra. Det är oändligt med Continue. Mirror man odödlig med Mirror Magini. Vad är det vi vill använda mer då? Jag har ingen Magini. Vad händer med min MP? Har man ingen MP när man inte har någon armor kanske? Kan det vara så dumt? Uff. Nej. Ingen MP utan armor, okej. Ja, jag minns i Mega Drive-versionen hade man en jävligt cool grön rustning här framme som man kunde ladda upp och vara helt vild. Den heter jag och sen en polare jag hade som inneboende i några år efter vi var på RG ett år, så köpte han Mega Drive-versionen och spelade vi den hela. Den här rustningen är fan med vildhet. Är du tillbaka redan, Pancake? Eller har du inte kommit till affären än? Oh, men för fan! Ingen MP utan armor, man kan ingen som. Sjung lite för oss, DFG.
tal om att sjunga så har vi Toas fina stämma här nu med. Pixels of the pit. Pixels of the pit. Na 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 na. Pixels of the pit. Helt oprovocerat. Tycker du om det? Det finns sångröst må vi ha. Jag var ju under den. Jag har ju världens största hitbox ju. Ja. Det går ingen bra för mig, Resonor här. Har du grindat butiker eller? Eller visste du att man kunde göra det om du inte har spelat det? Det står kanske i manualen. Skit dinosaurie. Nu behöver vi använda oss på skölden lite oftare kanske, då är det väl kanske inte så svårt. Men det tar ju tid att ladda upp i kanske. Jag hade ju skulden på. Jag käkade upp mig ändå. Röd rustning i 3 träffar. Döda många med en träff. Jag testar det snabbt, okej. Hur gick det med... Hur många gånger har du varvat Alvaskakan? Du burde kunna det där. Utan och innan. Jag har för mig du sa till mig tidigare i år att du hade 100% att jag hade inte det. Eller var det Awakening kanske? Men han kommer ju där hela tiden. Jag får ingen extra affär. Nu har jag ingen magi heller, vad roligt. Mirror är magi som gör en odödlig. Den måste man köpa. Men jag har ju en. Jag har inte köpt något. Jag har shield. Och shielden jag trodde var magi. Den som gjorde mig odödlig. Sista bossen. Ja, nej, det var Kakan jag menade, Resonor Hell, som hade... Vad gör shield-magin då? Den gjorde mig uppenbarligen inte. Nej, det är det på näsen, Whisper. Fan. Alltid ska Whisper komma in. Gnälla på mästarsystemet. Jag vet att han är egentligen jävligt sugen. Ingen aning vad Kyl gör. Vad fan? Snor, du som ska läsa manualen. Bron är trasig. Bron är sprängd.
Men jag vet liksom inte vart fan jag ska. Nu har det blivit ingenting i den sista. Jag kommer ju ingenstans här. Det är en affär. Nej, är det boss? Men fan. Tjena tjurlisen. Hashtag repmånad, ja. Väldigt fin film. Det där var på millimetern. Eldbana. Trevligt. Hur är det med Kjolisson? Fan. Naja, så första varvet är uppvärmningsvarvet kan vi säga. Får man behålla sina grejer till andra varvet? Va? Vad hände där då? Jag sjönk som en sten. Det med segerversionen, ja. Ja, vi får se. Whisper är mäkta imponerad i alla fall, vet jag. Fy fan med skiten, så blir jag en gammal gubbe som inte jag kan kasta. Jag kan inte ducka och kasta som gammal gubbe. Tror man får behålla, det låter bra. Ja, jag märkte det, jag var tvungen att testa. Om man ändå in på continuous, då kan vi testa på oss och testa. Som sagt, jag vet inte vad skulden gör, men det känns gött att ha en skuld. Jo, skulden skyddar mig mot vissa grejer. Jag förstår inte det här. Nej, men det är ju helt omöjligt. Det kommer ju 1 miljard sådana här eldflugor. Något med power-ups eller något. Och en butik. Nej, men det är... Det blir en eldhund. Det är Turtles-hunden. Ring Borgersen. Han, va? Jag förstår inte hur jag kan bli träffad. Nej, skål på er. Jag ska dricka lite mer. Alltså, jag förstår inte. Alltså, när jag trycker åt sidan så springer han uppåt. När jag trycker uppåt så springer han åt sidan. Ofta. Väldigt ofta. Exakt så är det.
Se där, borde jag inte ha blivit träffad. Åh, oh, hunden. Om vi fick en nyckel till. Två nycklar. Nej, åh jävlar, här är det skit. 260 någonting tror jag. Skyddar mot fiende. No, okej. Okay. Men inte mot de där fienderna som one-shotade mig innan. Han ser ändå jäkligt grym ut i sina kallingar. Måste jag ändå säga. Det är intressant med en sån här bana. Stenkastande, vad är det för någonting? Spindlar. Okej, här då. Okej, det går ner då. Uff. Den här banan var inte så lätt. Ska vi köpa en dagger kanske? Det var fan bra för dig. Daggers. Man birar lite lite. Jag får dricka lite och skola med lite rödvin nu. Skål. Nu har vi kniven istället. Vad kan man göra med den då? Spamma mer. Jag tror det är nybörjartur. Okej, här då. Nu kommer jag dö. Vad skulle man ha gjort där? Sprungit allt vi hade kunnat och kommit under, hade det gått. Det där var jag inte beredd på i alla fall. Kuta satan, eller vad nu det var. Lägga benen på ryggen, som man säger. Kyss mig i ryggen är ett annat norskt uttryck. Ja, men för fan, det där var ju kyss mig i ryggen. Exakt, Birman. Fråga Borgersen. Eller får säga det till Borgersen nästa gång han kommer in. Kyss mig i rabba, brukar Stian säga när han är förbannad och det går dåligt i spel. Det har ni säkert hört när han har varit där någon gång. Kyss mig i rabba, brukar han säga. Det är inte på röven utan det är i röven med. Det är extra nasty. Gå inte och döda dem där. Nej. Jo. Jag får nu använda skulden här lite mer. Jag fegar ju. Eller jag vet inte vad jag håller på med. S står det nu. Var det inte F innan för magi?
Eller? Jag såg fel kanske. Dubbelkollar adressrad, va? Nu är jag inte med ringbrosten. Pixel med kniven. Nu ska vi se här. Är det här vi ska kubba som en dåre? Fan, jag blev en jävla kyckling. Jaha, det är här. Nu kan vi paja skit. Uff. Endast fanns, jaha, nu är jag med. Nu är jag med, rosten. Va? Jag blev uppkäk. Blev jag uppkäk? Käkade statyn upp mig. Igen? Va? Jag hinner inte reagera. Kubba som en kyckling, det gjorde vi. Det funkade ju. Här blir det ju riktigt jobbigt. Nu blir vi en kyckling igen. Vi kubbar som en kylling. Och den där kunde vi inte nudda. Indet. Normen av detta. Vad är det där för skiteld då? Kan jag nudda den? Mest troligt inte, eller? Nej. Klart inte, hur trodde jag att jag skulle kunna gjort det? Men nu då? Plattformen despawnade ju. Jaha, den kommer tillbaka. Alltså, vad har du tittat på? Nu vart det GG. Gött kakan. Skål och grattis till GG. För hur många gånger har du GG att det är kakan? Jag frågade innan, hade inte du 100% att det tidigare i år? 7000 pers var inne när hon låg och sov, ja. Det låter som du hade en fantastisk trevlig kycklingen. Kycklingen är fan ihop här. Men vad hände där då? Death counten, ja. Ja, vad blir death counten? Det här är ju helt omöjligt. Du hade en trevlig eftermiddag helt enkelt, Pancake. Alltså spontant känner jag att vi börjar spela Teletubbies efter det här kanske. Det kanske inte. Det är helt omöjligt. Men nu blir jag den gamla gubben. Han vill ju absolut inte bli. Han kan ju inte ens hoppa. Jag tror vi droppade Pancake. Jag tror vi droppade. Enda sovstreamen som eventuellt skulle kunna bli hade varit på med ofrivilligt på fyllan somnar här. Jag har haft lite sova-streams med Sian här. Och kycklingen. Vad händer här då? Det där var ju... Exakt. Sian lämnar mig när jag får försöka GG igenom spel.
yxa kan vi få. Säger det en kakan. Jag vet i veckan. Hoppningsvis. Det finns flera blind jump. Det finns osynliga plattformar. Gröna skor eller röd rustning? Röd rustning. Va? Då fort vi kom upp ut ur affären blev vi uppkäkade. Oj, kolla, nu har vi för fan en guld. Jag hann inte se den så jävla länge. Men vi har en ny rustning, så jag. Snyggt att det ändrar färgen med. Kolla. Det här är helt omöjligt. Skor snabbare. Längre, okej. Okay. Hilfe! Ska jag ha fram en annan magi kanske? Är det boss nu igen eller? Fan, du är säkert cool. Kan vi ladda upp den här nu och gå in i rummet med den uppladdad? Nej, det kunde vi inte. På tal om fan du, vi möter den hela förbannat moln. Den där hade ju aldrig gått att dodgea. Stenhuvud. Är det någon här du menar som stenhuvud? Där! Det var bara att spamma på han. Tredje nyckeln. Skål. Kan bara gå hos en goblin sen. Kolla här nu. Spikar i taket eller vad är det? Niemannen jagar oss i alla fall. Det är inte trevligt. Fy fan. Döden alltså. Halvtimmar har passerat i alla fall, men det här är jag lite sugen på att fortsätta att spela. Vi kör vidare. Tjena Mata Mune. God spel. Hur är det med Kenneth? Vi prövar gröna. Vi prövar yxan kanske. Istället för kniven. Skål Kenneth, välkommen. Allt bra. Dricker du någon god pils? Kenneth ska också med i så fall om vi drar till Sweden. Flexa sin vackra kropp. Ah!
fan kunde hoppa ner i dörren? Alla liemännen är ju helt vilda. Ja, men så hoppar han inte. Men ett plats i PC röstet, nja, gick allt. Gläder mig till Svedentyra, det blir bra. Vad ska vi kröka? Ja, jag tror hittills så står den vid sidan av TV-bänken här nu, Kenneth. Men jag funderar om jag kanske ska ha den där bak. Min första tanke var att den skulle stå till vänster bredvid Sega-hyllan, men jag springer ju där ofta fram och tillbaka när jag kommer åt vissa kontakter, så det är ju bökigt. Så jag är lite nojig, jag vet inte hur jävla varmt det blir där. Eller jag vet ju att det blir svinvarmt när jag eldar, men den kan stå i närheten av pejsen. Bara så att hela plastfodralen inte spricker ännu mer. Av värme. Vet du aldrig med den här plastaskiten. Det går här uppe den här gången, det känns tryggare. Jag gillar affärerna. Vad vill vi ha med deep point? Men nu har vi te där. Sätta på oss skulden. Finns nog en lösning där. Vi finner ut av det. Sen är jag lite... Vi måste kika lite på den skylten om det också, Kenneth. Det är ju en amerikansk skylt. Så jag må göra om lite på den. Byta kabel och se om det är en massa andra skit jag må byta. Jag trycker den är så glad i norsk ström. Ah, en hand som käkar upp, eller? Omformar jag eventuellt. Jag lurar på om det går och kanske, eller om man byttar ett eller annat inne kanske. Jag har inte någon lust till att ha någon svär omformer på utsidan. Jag tänkte om man kunde byta kabel kanske och... lite annat. För fan. Fy, hur fan ska man klara den här banan då? Byxorna går ju snett upp. Det var dumt att vi hade byxorna nu kanske. Jag har ju för sig någon magi. Vi kanske kan döda den där skithanden med någon magi. Fire. Kill him with fire. Eller får jag inte träffa här? Det ser äckligt ut med fingrarna. Jag såg gick. Det inte blir någon gammal gubbe. Master hand. Mästerhanden kanske det. Uff. Hur går det, Reznor? Är du inne på andra varvet redan, eller? Seger sin ghost knusen är sin alltså, ja, det är jag helt enig. Jag tror vi alla här är eniga, bortsett från with whisper. Ja, här var en riktigt fin version hittills faktiskt, måste jag säga.
Jag håller med dig där, Berra. Starta om, hade inte skorna. Vafan, spelar det någon roll? Det är köttätande planter och skit här. Hilfe! Och nu är det väl någon boss igen. Och den här bossen, är inte den på... Jo, den här bossen är på Mega Drive, tror jag. Jag är ganska säker på. Jävla padda. Äckliga larver. Det är nästan omöjlig hopp på eldbana. Jag har ju klarat eldbanan, eller kommer det en till eldbana? Det är samma spel som till mig. Diskus kan vi få det. Jag får gröna skor istället. Yxan var ju hyfsat bra, diskusen vet vi inte. Det är samma spel som mig. Aha. Okej. Okay. Det var några år sedan nu jag spelade Mega Drive, ska jag säga. Jävlen alltså. Firebrand, exakt. Det är så han heter, ja. Röda jävlarna. Och där är de inte röda, men ja. Ja, det är ett av spel jag ska hålla... Det kan du hålla koll på till mig, Pancake Champ, om du som skulle på RG med. Efter det SNES-spelet vi har pratat om. Med han. Demon's Crest. Lite osäker också. Jag minns på mässorna förr brukade det väl gå mellan... Det... Ja, vad fan var det de ville ha? Lite olika om det är amerikanska eller palen. Då gick det i alla fall för typ 2,5-3 har jag för mig. Eller de säljarna ville ha. Jag snålade på den tiden. Eller det var andra spel jag hellre köpte. Men ja, jag har ju bara, vad var det vi sa, Gameboy-spelet va? Och Nessen var det den jag hade också. Jag har sjuk kassett på eller vad fan då. Men det var kul att ha haft Nessen med så man kan köra de spelen och tror jag testat någon av versionerna på stream. Typ någon av dem jag har alltså. Jag minns inte. Det kan ha varit i början. Det var det spöklig fin musik.
Alltså det går ju framåt. Skål. Alla fyra är bra. Nice. En kassett är väl, ja det är Super Nintendo, då vill jag ha det komplett Wrestler. Det är ett spel fyra portar. Mm-hmm. Japanska versionen av detta till NES saknar väl Continuous? Jag är lite osäker, DFG. Jag vet att det är något som japanska versionen var snällare på faktiskt än PAL-versionen, men om det var det här, det låter jag vara osagt. Uff, det här ser ju strävigt ut. Och en affär, men tackar. Kan vi skylda oss upp här kanske? Man får knappa in en kod i all stress. Det är brutalt. Nej, ingen aning, Kakan. Jag misstänker att han... spelar DC kanske? Eller upptagen med... Åh! Det är han där, jävlen! Jag träffar han inte. Var ska jag träffa han i huvudet? Ja. Antagligen dödar. Dödar zombier i DC är min gissning. Jag får fråga försten eller Igmura. Igge är säkert koll. Hur ska man... Va? Är det någon vits i att döda den där? Känns ju inte som det är bättre att dra. Men jag kanske måste döda den. Han har hört av sig på Instagram. Och så. Jaha, det gick. Ja, det är miniboss. Eller miniboss och miniboss. Ja, men så kommer den i respawna skiten med. Man kan ju bara se... Man kan ju se på Discorden vad folk spelar som regel. Eller vad de håller på med. Ska vi pröva diskusen? Nu har vi diskus istället. Vilket vapen är bäst, tror jag. Vad står det här? Den ondsinta och jäckande Loki har igen plundrat det vackra och fredliga kungariket. Läxet och plågat
dess invånare tills de blivit paralyserade av rädsla. Du som riddaren Arthur måste hämnas för plundringen av din by och rädda den bildsköna prinsessan Tamara. Så klä dig i ditt harnesk, samla dina vapen och gör dig av med Loki och hans skrämmande vålnader. Där fick vi det. BFG nytips. Bästa vapnet i det här då, DFG. Det är DFG 9000. Va? Var det inte en affär här? Eller en affär eller sånt. Stod det förresten på fodralet hur många? Fem banor. Vilken kan det här vara då? Är det femte tror jag? Känns väl bra. Många bossar har vi dödat då? Det dödas ganska många va? Katten. Molnet. Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning hur många vi har dödat. Aj, aj, aj. Bolio? Flytande hövden. Lugn, Bearman, vi jobbar på det. Närmar oss. Sakta men säkert. Det blir vilt. Nu vet vi att det kommer sträviga som fan moln här. Guldstövlar kan vi få. Nej, vi tar en grön rustning. Nu blev vi grön. Nu blev vi helt grön. Tycker han är fin Arthur ändå. Stenkast. Ah, spindlar! Fy fan! De får stå ut med mörk skit i alla fall, Arthur. Baxter från Turtles. Vart var hitboxen på hand då? Där, under han. Vad spammar han i huvudet? Du han.
Carter, you've done well so far. But you will not be able to defeat Loki, who is behind the door. Go back to the village and get the magic power from the goddess of battle. Don the strongest armor, carry the most powerful weapons, then open a treasure chest and you will meet the goddess of battle. Good luck, Arthur. I believe that you will defeat Loki. Jaha. Okej, nu. En timma på första varvet alltså. Och nu är vi inne på... 1 av 2G, exakt. Kunde inte sagt det bättre själv. Tjena kränkel över ranken för natt. Hur står det till? Dricker du något idag? Lördagen till ära. Tjena John Late, gubben. Skärgårdspils, det är din nya favorit där. Okej, här är vi inne alltså på andra varvet nu. Vi kör väl, vi försöker väl köra klart, gör vi inte det? Vi försöker varva det här. Om det inte blir tredje varv eventuellt. Jag vill ha nya magier också, jag kan undra hur många det finns, det vet jag inte. Nu behöver vi hitta massa nya affärer då. Varvat är på näs? Nej, det har jag aldrig gjort. Jag har inte gett dig så mycket tid heller ska jag säga, men... Det tvivlar jag på att jag kommer göra någon gång. Men man vet aldrig. Vi sätter oss nöter. Jaha, den där följer backen. Nu såg jag vad den här vapnet. Den här vapnet är ju svinbra på den där med händerna. I så fall. Frågan är, ska vi pröva att gå den här vägen denna gången? Det gjorde vi aldrig sist. Eller är det dumt? Vi har ju, vi går samma väg som vi är vana vid. Get the knife. Det är mest tråkigt bara, det är tråkigt att dö hela tiden, det håller jag med om. Vad skulle du ge dig i betyg? Ja, Master System-versionen var faktiskt... Och jag tycker då, mycket trevligare än S-versionen. Guld. Ska vi ha guldrustningen? Fan, kolla, nu ser vi ut som en riktig kung Arthur. Nu är vi ju kung. Ja, snart är det jag som är kung. 3 av 10, det är så pass jag. En 2, oj. Ja, alltså, 2 spel i all ära, men man ska inte vara för brutalt svåra. Det är samma Battletoad, jag kan inte uttala mig egentligen om det, för jag har inte kommit någonstans i spelet. Det är ju trevligt fram till man kommer till Turbo Tunnel liksom. Då har man ju kul, men man kan inte ge något betyg bara på en fjärdedel av spelet, det känns ju... Oh yeah.
svaga spamtummen. Skulle inte säga näs och mest. Nässe portning av Ghosts and Goblins, men att detta är Ghosts and Ghosts portning. Ja. Nya blossa 22. Fan, är det nyårs... Eller är det glögg redan, kakan? Vad har vi sagt om... prata om juli, september? Eller du vet vad vi har sagt, rättare sagt. Glögg är i och för sig förbannat gött. Kanske måste ha en gluggstream, kanske borde ha till jul. Lura i Kenneth och Stian lite glugg. Borgersen, han får bara färnet. Fem sådana där livgrejer nu. Det är ju trevligt med det här att man blir ju helt OP. Men så tycker jag spel ska vara. De ska börja svårt och sen ska man bli belönad av att man faktiskt har tagit sig vidare. Det värsta jag vet är spel som lurar in en lätt och sen pika svårighetsgraden 200% framåt slutet. Då lackar man ju. Okej, den där one-shotaren direkt oavsett vad man har. Har de släppt vad det är smaker i? Jag vet, vi har pratat om glögg tidigare i streamen. Det var väl vilket år mangon var det inte något sånt där mangogluggen. Postat nu, se. Ah, cookies alltså. Systembolaget lägger ner. Eller jaha, vad är det du postade? Cookies. Cookies, ja, jävla cookies. Som vi dog mest på. Uff. Just för det var med många sådana one shot fiender. Gud, där vill jag inte ramlat ner. Vi måste leta reda på en gud. Hur mycket jag har förstått. Behöver någonting supergrej för att besegra Loki.
Vad kallar såna där jävla som är i Sando? Tredje banan. Men hoppet på första... Va? Det ger du det sån här. Skorna var bra att skaffa alltså. Just det, var djävulsbossen nu. Det är ju bara spamma. Men tog på han, jag vet inte. Det går inte att spamma som du hoppar. Man får aldrig dricka i fredens. Så är du på första varvet fortfarande nu, Resnor då alltså, eller har du kommit till andra? För fan! Sandjävlar är det man kallar dem, ja. Måste det vara. Jag funderar på om vi skulle ha haft en liten rast. Jag behöver hämta mig. Åh, så dåligt! Vad hette det spelet? Jo, det var det Famicom-spelet, ja. Där man hoppade och sköt man i luften så sjönk man som en sten. Lite halvt så här, men bara ibland. Lumianka. Fågel! Kom in, kom ut! Där du dog! Hoppet efter första kistan är omöjligt utan skorna, alltså. Pixel perfect, ja, helvetes hopp antagligen. Kolla röven! Vilken röva ber man. I glöggen blandas rom, passionsfrukt, lime, jordgubb, blåbär och chili ihop med klassisk glöggkryddor. Där du kakan, det kan vara något. Fan. Men jag måste hitta massa mer affärer, annars kommer det väl bli ett tredje varv. För jag vet inte annars vart det itemet ska... Itemen som jag behöver. Jag har inte bankkaka! Badrum, badrum. Tack för pannkakan, krackelibranken fnatt. Badrum, badrum. Jag fick eldhunden i alla fall. Nu har vi fan snart 7 nycklar. Jag älskar hans pose när han klarar. Nej, denna banan igen. Så nu är vi max. Nu har vi maxrustningen i och för sig. Badrum, badrum. Jävlar vad jag är blöd. Badrum, badrum. Krakeli Brankelfnatt Cherry X100. Jag har attit pannkaka. Tack för badrum. Oh, fy fan, jag måste sänka ljudet lite på datorn. Jag skiter ner mig varje gång det händer något där. Frågan om vi tar en liten paus här.
fyller på med dricka. Inte mer bira och vin. Men passar på att ta lite luft också. Då är ändå igång. Så vi pausar timern där. Vi ses snart. Krankel i branken för att var du... Nej, du var inte här igår och kikade på looten, va? Massa PlayStation-spel har inkommit i alla fall. Men ja, lite rast så ses vi snart. Och den här på TV eller YouTube? Asså, tack för bilden i huvudet. Nej, det är inget att ångest för, det är fint då. Det är bara kärlek då, det vet du. Jag har ju en annan fin toa jag ska klippa, men jag har inte lärt mig det där programmet du skickade till mig än. Eller som jag ska... När du lackar på... Lackar på... betygssättningen. Den måste vi ha. Fy fan med skit de här. Jag gillar inte de här. Varför? Du har så. Uff, så. Jag får acceptera det här, men det är bra toa. Jag vet att du tar det som en manskål. Tygsättningen var ju inte fel. Nej, den var fan inte fel. Jag får fråga Tova om hjälp med klipparen kanske. Kan få en fin... Ännu en fin... ljudemot. Fan! Nu har vi ingen... Det var det här man skulle löpa som en dåre, va? Ripsen Melander, ja verkligen, fy fan. Nej, det var här vi blev uppkäkade. Ja, nej, det är det som är bra faktiskt. Att... Tänk om alla bara hade suttit och spelat Mario 3 hela tiden. Jag hade inte fått sett fina spel som... Sailor Moon på Game Gear till exempel. Det här är så sjukt nu, för nu när vi går ut ur affären här så blir vi uppäten direkt. Nej, det gick. Okej, det gick att ta så vidare. Aj, jag fick stenen i huvudet. Aj, aj, aj. Då knockade han tillbaka mig till den. Det ser ut som ett svettigt spel här. Det har du helt rätt i just. Det har du helt rätt i. Ser helt rätt. Den spånar inte. Hoppa. Den där vill jag ju ha.
alltså. Vilken magi har vi nu? Skölden, säkert bra. Carbonadia. Ja, spelet rullar mig. Vad tycker du om de här spelen, Toa? Du som gillar svettiga spel. S-versionen till exempel. Eller om du har spelat något av de andra. Men jag misstänker bara att det är nästan du har spelat eventuellt. Ghosts and Goblins. Aha. Men ännu värre nu. Tålde han mer eller hade vi bättre? Sist hade vi knivarna här kanske. Är knivarna mer i skada tror jag? Vi får fega lite hela magin tror jag. Med skuld. Använd magin. SNES gillar jag. Inte kört de andra versionerna. Ja, SNESen. Har jag SNESen tror jag? Det borde jag väl ha. Alltså han där är så jäkla emotvänlig när han står där och ser nöjd ut. En kyckling. Alexander Kyckling, en mästare på cykling. Snässen tror jag har kanske. Vilken färg har boxen på snässen? En hel del karbonader på bröd med lök. Minns jag när jag jobbade på Tine med, där blev det en del karbonader med ost på brödskiva och så slängde man in det i mikron. Då blev det nästan en burgare. Burger mitt käse. Doktor Käsefinger, han har vi mött. Men jag är rädd att vi inte alltså vi får ju inga affärer. Jag är rädd att vi inte kommer få hinna få nya nu. Nej, vad fan det är skit. Nu har vi det bästa vapnet för den här banan. Borde vi ha, här hade vi yxan sist på första varvet. Nu var det betydligt enklare. Fireball. Jag kan ta guldrustning igen. Jättekonstigt. Fireball kollar vi in. Vad var det de sa? Att vi behövde. På besegra eller? Ah, vad dumt att jag tog den här. Inte bra alls. Så. Fire.
han nog käka upp med där. Han var en pixel för nära. Carbonara är faktiskt ganska fint. Käse mitt snus. Ost. Finns det snus med ostsmak? Mat. Hur går det för dig, Reznor här? Du är ovanligt tyst. Det är ett tecken på att han är full koncentration, Reznor här, tror jag. Skål. Kvallen på köttet känns sviktande dock. Knarkburger brukar mina kollegor säga när de köpte en frallon carbonara. Alltså, var det det då? Han en coop på våningen under kontoret. Sweet. Vart var du jobbade då, Tova? Snart varv två, okej, bra. Just det, var den här skiten. Fågel! Ska det ju komma en kista för att jag ska kunna ta mindre. Är det annorlunda på varv två? Ja, jag tänkte vad det var för jobb. Skanten, ja. Där. Jag vet inte ens, är det här vapnet vi behöver? Det är väldigt oklart. Känns som bossarna tål mer på andra varvet om man slår. Tror fan de gör det. Kisa den här för kunde vi inte. Icke. Någon som har sett avsnitt 4 av Nya Sagan om Ringen-serien idag, resten eller igår. Riktigt bra avsnitt. Uff, det fick ni. Aj, aj, aj. Ja, riktigt bra avsnitt. Lunchkak. Fan,
Playbollen har vi tagit. Guldskor kan vi tänka. Vi tar den gröna hjälmen kanske. Nu är vi ju snart framme vid slutet igen, är vi inte det? Jag tror fortfarande inte jag har alla upgrades. Jag köpte sån ibland, ja. Är det någon maträtt du saknar, Toa, sen du flyttade tillbaka till Sverige från Norge? Jag kan uppskatta julmaten i Norge. Jag vill ju såklart ha svensk julmat också, men man har ändå blivit van vid den norska. Runa till exempel är ju helt såld. Det är väl flera i Värmland som älskar de här fiskekakorna. Hur är det? Jag finner att det är asgött. Rotmos med. Rotmos är fint. Guldhjälm behöver vi. Ja, men ingen. Roligt med väggbiff i det här spelet. Med. Kenneth hade varit besviken. Nya vapnet är bra mot myror. Medisterkakor saknar han. Nej, jag håller med. Jag vill ha, som sagt, jag vill gärna ha bägge. Jag hade inte bytat ut i norska mot i svenska. Det hade jag inte gjort. Men jag vill gärna ha bägge. Fan, Toa. Det där, ja, jag förstår inte hur man ska klara det där. Det var mycket surt vita korvar. Ja, surkål är fan är ingen höjdare. Tackar vet jag. Grönkål. På det halländska julbordet. Jävla surkålen kan ju norrmännen på behålla, det håller jag helt med om. Oj, vi har fått något nytt som heter Double. Vad gör en Double? Resonerhead, du som har manual. Jag har en magi som heter Double. Jag kan kolla upp vad den gör. Men för fan så ramlar jag ner. Det blir nog svårt att varva Sabrina ikväll efter det här. Vi ska köra något annat. Och de här barnspelen. Vi kan testa någon av de där riktigt sjuka barnspelen kanske. Där var det film typ med. En halvtimme. Film. Det kan ju vara avkopplande och bara sitta och dricka öl och titta på någon dålig Disneyfilm. Tvilling som skjuter. Det låter nice. Ta
fan vad jobbigt att ha en tvilling. Tänk att ha två pixels. Det hade gått åt mycket mango-ipa. Det har varit alldeles för dyrt. Dubbel här. Här vet vi att det kommer dubbla fiender. Då har vi en till. Det är för mycket skit här nu. Men jag funderar på, är det fireballen jag behöver på Loki? Eller jag skulle ju mött någon gud, var det inte det? Jag har inte mött någon gud. Guldsko och guldrustning. Vi har ju allt. Fireballen har vi. Guldsko. Jävlar vad fort jag springer nu. Guldskorna hade jag nog inte. Det är svinsnabb helt plötsligt. Hon behöver alltid fireball, har du rätt i. Kan undra om jag har någon fireballkod där uppe. Tvillingarna pixels, en som streamar och en som knegare. Det hade varit bra i och för sig. Hade vi kunnat köra sådana här 24 timmar stream som ni har pratat om tidigare? Jag satt och kollade lite innan DFG. Jag funderar på... Jag är lite sugen på att dra igång något PlayStation-rollspel kanske. Eller om vi ska testa det Dreamcast-RPGen. Men just på laddtiderna, då känns det som man kanske vill ha ett action-RPG ändå. Typ Alundra-ish. Eller om det finns något annat sånt trevligt. Ja, lite sugen är jag faktiskt ändå. Det ska sägas. Hur lång jävla... Dubbel spam med fireball. Easy peasy. Nu då. Nu har vi klarat andra varvet. Måste vi göra ett tredje varv nu? Nej, vi har inte klarat andra varvet. Jo, eller? Nej, kommer jag tillbaka här nu? Ja, banan loopar. Nu är det exakt samma bana. Så det, vi är på sista banan nu. Men den loopar. Är det för att vi inte har allt vi behöver? Men nu fick vi inte ens komma till bossen. Grinda upp bästa. Jag har ju guldrustningen. Jag förstår inte riktigt vad det är jag saknar nu. Thank you.
Fan vad drygt, behöver jag göra om det här. Ännu en gång. Ja, ja, fast vi har ju snabbskolan nu. Vi springer fort som fan. Där är den kista. Guldrustningen. Som sagt, jag tror jag har ju allt. Jag tror att spelet kanske har buggat sig. Eller? Jag har ju guldskorna, jag har guldrustningen. Vart, i vilken affär skulle man ha mött hon som... Jag vill se. Jag tog ju någon bild innan. Fick jag tagit bild på vad de sa? Hallå, Kjellsang! Fotade ju vad jag skrev. Jag fick en dålig bild. Arthur... Donned the strongest armor and carry the most powerful weapon. Then open a treasure chest and you will meet the goddess of battle. Good luck, Arthur. I believe that you will defeat Loki. Najsiga plåtpyjamas, ja. Jag har inte hittat dit, Birman. Jag har inte hittat dit. Vi får inte komma in. Jag saknar någonting tydligen. Men jag vet inte vart. Spelet är lite kryptisk just nu skulle jag säga. Men jag behöver inte göra om. Väldigt kryptisk just nu. Han är inte åldern inne, eller? Jag är för gammal. Kan du vara? Kakan, för fan. Du är ute på hal is, kakan, du vet du. Du får tänka i alla fall, kakan, att snart är det dags för mer Barbie. Barbie Supermodel. Jul betyder nyår. Eller jul betyder att det är nära nyår. Vilket i sin tur betyder Barbie Supermodel. Jag hade ändå en ganska trevlig nyårsafton förra nyår. Måste jag ändå säga. Vad snurrigt. Det är jäkligt snurrigt, men det var kul. Det var ett fint nyår, det var det faktiskt, Björn. Vi varvade... Vad var det? Days Before Christmas spelade vi och varvade på Super Nintendo, eller var det Mega Drive-versionen? Jag hittade ett annat julspel som jag är lite sugen på inför årets. Han hade det till PlayStation, men det var för dyrt så jag skaffade inte. Men jag såg det fanns till Game Boy Advance också, som var mycket billigare. Sen kanske jag skaffa GBA-versionen. Man hade någon oöppnad version av PlayStation-spelet han jag var hos igår. Bling.
Vi har gula gallingar nu. De har nog pissat ner sig. Jag kommer ju bara här hela tiden nu, loopar. Gick inte döda han med en... Med en gubbe. Spännande. Nu då. Nej! Nu då. Santa Claus saves the earth. Det är exakt det. Det var det han hade, Barra. Där har vi det. Det var det han hade. Men han hade en oöppnad och det kände jag att nej, så jävla med pengar. Väntligen. Men så såg jag som sagt att det fanns på Game Boy Advance också. Verkar det vara samma spel. Till en bråkdel av priset, så en sån kanske man kan försöka få tag i inför jul. Oracle of Seasons ligger till i Zelda-tävlingen här nu. Nu har någon faktiskt röstnat på Goddess of Wisdom på Super Nintendo. Den är sugna på kakan och säkert inte lagt några. Du kan använda kanalpoängkakan till att vara med och välja nästa Zelda-spel. Det gäller ju för sig alla, inte bara kakan. Köpte en arkadskärm idag, sprillans ny 16-tum. Någon gång framöver ska jag bygga. Åh, trevligt, Krese. Det gör ju jävligt rätt i. Det blir nice. Ja, jag förstod det. Gunnar Svedlund. Alundra kan bli nästa Zelda-spel. Nej, det kan det inte, men det kan bli nästa långkörare. Ja. Här är svårt, Svedlund. Men kolla här vad man kan göra. Eller? Just nu, det är inte så svårt, men... Det är en gud som inte vill uppenbara sig för mig, så jag funderar på om spelet är jinxat. Eller om någonting har hänt. Och kanske får jag inte släppt in Jehovas vittnen innan idag. Kanske därför jag inte får bästa vapen. Gamsho. Jehovaskakan, nej. Jag skrev i Discorden innan då. Hon hade inte med sig någon bira, så då fick hon inte komma in heller. Men här ska det ju vara en kista egentligen. Jag kom inte den ur. Var ju innan. Där kom kistan. Men jag funderar på, kunde man bara ha hittat det vapnet på en viss level? Resten är det så dumt så att spelet, att jag inte kan varva spelet nu, att det bara loopar oändligt. Den här leveln nu har vi gjort, det här är väl tredje gången nu. Ish. Guldhjälmen har vi kanske aldrig haft i och för sig. Nu har vi guldhjälmen med. Psycho Cannon.
Vad är psykokanon för någonting? Jag har ingen manual till det här dessvärre. Jag får fråga Resnerhead för han sitter med manualen hemma. Jag borde nästan ringa in Resnerhead så han kan läsa lite i manualen på... på högtalare. Han kan läsa hela plotten. Det hade varit fint. Man kan bli tvungen att betala skatt när man åker in i Norge. Kan man bli, jaha. Sprit i alla fall. Mat bryr de sig nog inte så mycket om. Alltså, det är klart. Ballar ur helt fullständigt. Kanske de bryr sig, men... Sprit kan de gnälla över, ja. I och med att Norge inte är med i EU. Det är inte som hundraget smör. Mörkrisen, det var fint. Och så hela guldrustningen. Ja, men där är vi snart, Kelsang. Där är vi snart. Det var nog hjälmen jag hade missat. Jag trodde jag hade allt, nämligen. Det var bara hjälmen jag hade missat. Vi väntar på att Gud ska uppenbara sig. Vi är nog inte ensam om det. Krigsgudinnan eller någonting. Battle God var väl vi. Nej, som sagt, vill ni ha en god bakiserie imorgon? Rekommenderar jag varmt. Nya Sagan om ringen-serien. Fan vad drygt det här att behöva göra om det här igen och igen och igen. Ringa och viska i ditt öra. Nej, du får ringa och vara med på högtalare i så fall. Där fick han! Spamkungen! Har du bott i Norge? Jag bor i Norge, John Late. Så ja, är svaret på frågan. Nu blir en kyckling. Hallå Niklas, välkommen. Välkommen till Master System. Förklarar en del. Jag vet inte hur jag ska tolka det där, John Late, men... Jag köper det. Men jag har bott i Sverige största delen av livet, ska jag ju tilläggas. Fan.
Vi är på andra loopen, ja det har du helt rätt i. Det är därför det loopar hela tiden nu. Vi är på andra loopen och sista banan. Vad jag tror. Den sista banan nu har loopat 4 gånger. För att jag inte har någonting. Det är någonting jag saknar. Andra varvet har vi varit på i 55, ja, en timma. Jag tror exakt en timma att klara första varvet. Ja, det är... Du var också, ja du har varit i Hammerfest, ja det är långt bort det. Saknar tro. Men jag jobbar på det, krankelbranken, jag jobbar på det. Jag får ju bara några skitaffärerna med liv eller MP, jag behöver ju de riktiga affärerna. Men det kommer ju bara såna jävla troll. Här har vi ju Stian med på tal om normen. Den är snusen min i hyllan, exakt. Jag plockade fram snusen din häromdagen. Ja, Stian sitter här. Jag har inte rört den, så du kan vara lugn. Här har du helt rätt i, Stian. Här har du snusen din. Fyllon som glömmer. Bara husk att Dr. Total också är en psykolog. Det är ett ganska fint spel vi spelar, Stian. Det är Ghosts and Ghosts på Master System. Ollade, tjena Sörensen. Tack precis. Borde nästan göra det. Jag slutade snusa för 19 år sedan. Så du kan vara lugn, Sten, som sagt. Och kolla nu! Use this weapon to destroy Loki! Psycho Cannon! Fan, nu ska vi bli psykedeliska. Psykoskanonen! Sörö! Hur är det med Sörensen ikväll? Och Stian för övrigt. Jag har jättemånga fina PlayStation-spel att visa dig här, Stian, sen. Kolla här. Nu har vi för fan med Hadoukens. Och då är jag ju vilken sekund som helst. När vi har fått en Hadouken nu. Tänkte vara dubbel och skjuta dubbel Hadoukens. Det är stjärna i Hadoukenen, så är det. Jag vet inte. Jag vill säga att nu borde vi få... Naken med psykoskanon. Det är trots allt lördag, krankelbranken. Ja, tack så mycket. Fattig är jag nu, kan jag säga. Vi får se hur mycket mässor det blir. Nej, jag tror vi skippar att göra det på stream, så det var en bra idé. Men det är väldigt mycket trevliga... Det är något nytt Barbie-spel som såg jävligt trevligt ut. Barbie Explorer. Ser ut lite som Tomb Raider, fast med Barbie då, och man inte har pistol.
Vet du hva, det er veldig gøy å lese manualer, altså. Ja. Det var en veldig konstig blanding av spill. Ring upp en gamla musiklärare. Musikläraren, då får man ett MVG skickat på posten för det. Life. I got life. Som E-Type säger. Det vill säga att nu då, när vi dödar han Baxter, så borde... Fan, det är skitmål. Då borde... Någonting annat hända nu. Femte varvet. Eller andra varvet i spelet och femte varvet på den här banan. Är vi på den här. Tror jag. Men det, ja, det blir nog kanske GG. Kaxig nu känner jag. Blir lätt så när alkoholen kickar in. Och nu är jag naken med mina gula kallingar igen. Titta här bredvid så onkel, han tyckte det var en toppen i det. Ja, det gjorde han väl. Att jag skulle hålla det på stream, det var det han tyckte var toppen i det alltså. Är ni ute på byn och härja Sörensen? Oj, oj, oj. Då... Aj, aj, aj. Nej, jag klarar inte den nu på en. Jag har klarat den på en runda innan. Vad fan! Han la sin skit åt fel håll. Ja, jag får börja på bossen. Det är tacksamt. Där är jag. Ser det gå på en runda. Man får bara spamma. Lite rövig nu. Okej, nu då. Nu får vi se om vi kommer nu till något nytt ställe. Ut i banjobältet. Se där, ja. Trevligt. Nu jävlar, här har vi... Här har vi aldrig varit innan. Aj, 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 jag vet inte vad jag ska göra. Oj, vi har ju massa nya magier. Bomb och life och grejer. Vad gör life? Vi testar life. Jag kan inte ramla ner och dog istället. Här har vi djävulen själv, Hinhåle. Life is life, ja. Vad är det jag tänkte? Då använder jag life. Jag har ingen aning om vad det gjorde. Aj. Aj. Jag misstänker att vi bara ska stå här och spamma han i huvudet. Så. Han fick... Jag fick kulan i huvudet! Ja, han fick kulan i huvudet. Vad händer nu? Vi tar fram sköldmagi, inte det? Eller dödar vi... Är det super-GG? Fick vi prinsessan? Art och ljus i sin värdighet. Badrum, badrum. Badrum, badrum. Henrik Sorensen, Cherry X100. Är det super-GG? Känns som det, va? Ah, tragiskt men sant.
Art uses his magic weapon and finally... Där har vi the end. Frågetecken. The dead princess was brought back to life. Once again the world became peaceful. But who knows, Arthur's battle may not be over. The end. Är det the end? This is the end. My only friend, the end. Du har inte bankkaka! Det är nog the end, va? Oj, oj, oj. Tack så mycket för bitarna, krankelbrankutan. Och tack för GG, Resnorhead, Beerman, krankelbrankutan. Mogovic är med också. Tack för GG, Mogovic. Trevligt att ha dig här. Super-GG. Tack, Stian. Oh, tack för GG, Bära. Skål. Det här var ju... definitivt det lättaste... Lulls and Ghost, ja. Ja, 8 av 10 alltså. Ja. Det här är ett bra spel faktiskt. Nu kan vi grönmarkera. Tack så jättemycket för att du valde det här, Resnorhead. Gud, om man får fingra på konsoler. Först får du blåsa på dem, sen får du... ja. Jag ska hålla käft. Grönmarkera. Girls and Ghosts. Vad blev timen? 02:05 typ kanske. Ja, det här är ett bra spel. Det är ett bra spel. Det här är en stabil 7a tror jag. Stabil 7a på mässasystemet. Följer Mega Drive och SNES-spelen 10 av 10. Ja.